I Sverige finns ett starkt stöd för att ta emot flyktingar. Men många undrar, varför sviker Danmark alla utsatta människor som kommer? I Danmark afviser et stort politisk flertal at åbne dørene som i Sverige. Og her lyder spørgsmålet. Ved svenskerne, hvad de gør? I kveld samler vi debattører og politikere fra Sverige og Danmark. Vi skal debattere på SVT 1 og DR 2. Att man håller i de regler som finns, speciellt i en sån här situation, när det är så många. Så att, och Danmark har ju själva sagt, vi registrerar. Man kan ju inte registrera alla, och vi har alltså med migranter och flyktingar att göra som hellre vill till Sverige. Öppna era hjärtan för att se människor i stark stress med hot mot det egna livet. We also planning to send a clear message if you are coming to Europe, stay clear of Denmark. Mindst 7.500 flygtninge har de seneste 10 dage krydset grænsen til Danmark, men af dem har kun knap 900 faktisk søgt asyl her i landet. Mange af dem har i stedet egentlig siktet på Sverige. Og den svenske regeringen har svaret med at öppna famnen. Først har man i og for sig kritiseret Danmark för att inte pröva asylskälen här, men kommer flyktingarna till Sverige, ja då är de välkomna. Ja, det är jag igen, ja, just det. Ikväll ska vi bland annat möta Martin Henriksson från Dansk Folkeparti, Uffe Albeck från Alternativet, Mikael Jalving som har radioprogrammet Danmarks röst och Inger Støjberg som är migrationsminister för Danska Venstre. Och från Sverige har vi bland annat Kristina Persson från Socialdemokraterna, där är minister för Norden. Vi har Per Svensson som är journalist och kommentator. Från det borgerlige Folkepartiet, där en viss förstånd är Venstres systerparti, har vi Fredrik Malm. Och så har vi Paula Bieler från Sverigedemokraterna, som ju går fram valg efter valg. Vores danske seere kan som altid deltage i diskussionen undervejs. Det foregår på DR.dk Debat og på Facebook.com/debatten. Och för svenska tittare gäller som alltid hashtaggen SVT-debatt. Den här annonsen publicerades i libanesiska tidningar för några veckor sedan. Avsändare var den danska regeringen och budskapet tydligt. Man stramar åt kring flyktingmottagandet med lägre ersättningar till exempel. Många har tolkat annonsen som kom inte hit. Då vill jag vända mig till dig, Kristina Persson, som är svensk minister. Skulle din regering kunna göra så här? Absolut inte. Varför inte då? Jag tycker det är cyniskt att vända sig till libanesiska flyktingar i Libanon som är 1,5 miljoner nästan och som bor i ett land väldigt trångt och med väldigt svåra förhållanden. Ett land som är väldigt litet och har bara 4,5 miljoner invånare själva. Vi i Europa måste ta emot flyktingarna. Det är en väldigt svår situation. Till följd av kriget i Syrien så finns det liksom nu ett ökande behov av samarbete i Europa för att kunna ta emot många fler flyktingar. Så här har du ju då Inger Støjberg, det är hennes departement som ligger bakom annonsen. Det är hon som är avsändare. Vad skulle du vilja säga till henne? Danmark och Sverige är rika länder, välfungerande länder. Och vi har en tradition av solidaritet med omvärlden. Jag tycker vi ska samarbeta om att kunna ta emot flyktingar. Det behövs och hela Europa måste hjälpas åt. Både Danmark och Sverige. Vad säger du? Cynisk, säger din kollega om annonsen. Ja, alltså, jag är inte oenig i att vi är rika länder och heldigvis för det. Jag är heller inte oenig i att vi också ska ta emot flyktinge, människor där är på flukt. Men vi ska också kunna följa med. Och när vi kan se hur stor en roll människosmuglarna spelar när det handlar om flyktingeströmmen och migrantströmmen. Så synes jeg jo, at det er helt på sin plads, at vi så henvender os til menneskesmuglerne. Fordi det er jo det, der er tilfældet med den her annonce. Det er, at vi ønsker fra dansk side nøgternt, præcist at fortælle, hvilke opstramninger det er, vi har gennemført, og hvilken politik, der gælder i Danmark. Det er ikke så lang tid siden, at jeg var i Warszawa for at besøge Frontex, som jo kunne fremvise et skema, hvor man har sammenligninger imellem en række europæiske lande for hvilke opholdsvilkår der er. Altså hvilke sociale ydelser modtager man, hvornår kan man få familiesammenføring, hvordan bliver man huset.
Og jeg kunne se på det schema, at Danmark jo sådan set figurerede som, nærmest nummer et hele vejen igennem. Og vi har nu gennemført de her opstramninger, og derfor ønsker jeg jo så selvfølgelig at kommunikere det videre ud som en nøgtern kommunikation til omverdenen, til menneskesmuglerne. Fordi jeg synes, vi har på sigt et problem med at kunne følge med, hvis vi ser så stor en tilstrømning, som vi gør nu. Jeg vil jo langt hellere opprioritere hjælpen i nærområderne, så man hjælper nogle af de svagere flygtninge. Inger Støjberg vil altså ikke være nummer ett på listan. Vil Sverige være nummer ett på listan? Vi er nummer ett, både Danmark og Sverige. Hela Norden er nummer ett i väldigt många avseenden. Jeg tycker vi skal være nummer ett också i det här avseendet. Det är en stolthet. Det är någonting som ger oss väldigt stor legitimitet, trovärdighet och respekt i omvärlden. Och det ska vi fortsätta med att ha. Men det som Inger säger, det är ju ett väldigt, väldigt starkt argument varför vi måste ha ett samarbete i Europa. Att EU måste organisera mottagandet av flyktingarna från Tycker du att Danmark gör sin del av det samarbetet idag? Inte idag, men kanske de kommer att göra det. Ställa upp på det, europeiska, det europeiska samarbetet har jag hittills inte hört att Danmark kommer att ställa upp i. Att vi fördelar flyktingarna efter förmåga. Det kom i fjol ungefär 600 000 flyktingar till Europa, till EU. Och vi är ungefär 500 miljoner. Det motsvarar ungefär, om vi säger att EU är en ö med 500 invånare. Det är som om det kom en person till den ön med 500 människor. Det klarar vi enkelt. Vi skulle kunna klara två personer till den här ön också om vi hjälptes åt och delade på ansvaret. För klart kortsiktigt kan det alltid vara en ansträngning. Det innebär alltid mycket organisation, administration och hjälp och att få Men du tycker Danmark borde klara det? Absolut. Danmark är ett väldigt välfungerande land. Men det är ju forskel på hvordan jag ser det och hvordan man ser det i Sverige. Altså det tror jag det är helt åpenlyst. Vilken är skillnaden? Vilken är den stora skillnaden? Men prøv, jeg er bare ikke enig i, at vi ikke tager vores andel. Det er rent faktisk sådan, at hvis man kigger på opgørelserne fra sidste år, så var vi det land, altså Danmark, det land, der tog anden flest syriske flygtninge målt på indbyggerantal. Vi var det land, der tog femte flest, hvis man kigger på alle flygtninge, altså der kommer til Europa. I dag har vi lige meldt ud for det første, at vi ønsker at bruge 100 millioner euro på en indsats, blandt andet til Syrien. Vi er lige meldt ud, at vi frivilligt tager 1000 flygtninge i den fordeling, der nu skal ske. Vi er ikke en del af kvotesystemet i EU, fordi vi har et retsforbehold, og fordi vi ønsker at bestemme vores egen asylpolitik i Danmark. Men det forhindrer os jo ikke i at gøre en indsats, og det er jo det, vi har vist i dag. Så jeg synes simpelthen, at du modsætter dig. Når du før siger, at hvis det er én person mere til den ø, hvor der bor 500 mennesker, ja, så er det ikke et problem. Der kan komme to, der kan komme tre. Hvad med Sverige? Hvor mange kan I tage? Ja, det där är en fråga som inte går att besvara. Vi klarar bra av det som kommer idag. Mm. Och det är många. Det är många fler som kommer till oss än som kommer till Danmark. Vi beviljade 7 gånger så många asyl i Sverige än vad Danmark gjorde i fjol. Och vi klarar av det. Och vi sätter av mera resurser för att klara av det bättre. Och du säger att det är inte ett problem för Sverige idag. Det är inte en stor utmaning. Nej, vi klarar av den nivå vi har idag. Absolut. Och vi står här igen, Kristina Persson. Det är mycket ansträngning på kort sikt. Ja. På längre sikt kommer det vara en fördel för Sverige och för Sveriges ekonomi. Eftersom vi har en åldrande befolkning, precis som Danmark, så måste vi ersätta alla de som försvinner från arbetsmarknaden med nyanlända. Och det får vi genom invandring. Vi får välutbildade människor dessutom. Hvis vi står här också om 3 månader, om 6 månader, om 12 månader, så vill Sverige ha tagit 100 000 vis av syre och vi kan ta fler? Det vet jag inte. Jag vet inte hur många som kommer att komma till Sverige. Men jag vet att i det långa loppet och med en kraftig ökning av antalet flyktingar till Europa, vilket jag tror vi ska räkna Inger Støjberg, med, då tror jag att vi måste dela på ansvaret med fler. Nu har I været ude at sige i dag, bare kort svar, I tar 1000 fler. Er det kun starten? Kommer vi til at se også den danske regering flytte sig på det her spørgsmål? Nej, når vi tar 1000, så er det jo fordi vi ønsker at lette processen, så vi kan komme videre med de ting, der virkelig kommer til at batte. Nemlig, hvordan får vi styrket grænserne? Hvordan hjælper vi de lande, der har ydre grænser?
Hvordan sikrer vi, at menneskesmuglerne bliver bekæmpet? Hvordan sikrer vi, at de mennesker, der så ikke har ret til at være i Europa, rent faktisk bliver sendt ud? Det er jo den næste debat i Europa, og den er helt afgørende for, at vi får mindsket tilstrømning til Europa. Så diskussionen om, hvor mange flygtninge vi kan tage i Sverige, i Danmark eller i Europa, siger du, det er symptombehandling i en vis forstand? Ja, det er. Det mener jeg faktisk, det er. Fordi, fordi det handler i høj grad om at få sikret nærområderne, så man kan leve der. I bliver stående begge to. Det er nemlig sådan, vi hørte lige Christina Persson nævne det, at fra januar til juli i år, der er der 7 gange flere mennesker, der har søgt asyl i Sverige end i Danmark. Korrigerer man for landenes størrelse, så er det 4 mennesker, der søger asyl i Sverige, for hver 1 person, der søger asyl her i landet. Og ser vi istället på hur många flyktingar som har flyktingstatus i de båda länderna just nu som har kommit under åren så är också bilden tydlig. I Sverige så bor det 15 flyktingar per 1000 invånare. I Danmark dryga 3. 15 mot 3. All right. Martin Henriksen fra Dansk Folkeparti kommer ned en gang. Jonas Sjøsted fra Venstrepartiet. Jonas. Martin Henriksen. Det er ikke ret mange år siden, at man over hele verden havde et billede af de skandinaviske lande, af de nordiske lande, som åbne, frie, imødekommende samfund. Skal vi stadig være det? Ja, vi skal ikke være medkommende over for alle. Det kan jo simpelthen ikke lade sig gøre. Altså, Danmark er jo enormt presset. Det er jo også de meldinger, vi får fra Sverige. Der er rigtig mange svensker, der føler, at den politiske elite ikke repræsenterer dem. Jeg tror også derfor, at Sverigesdemokraterne står så godt i mange meningsmålinger. Det er jo simpelthen, fordi der er mange svenskere, men også mange danskere, der synes, at det går for stærkt. Der synes, at der kommer for store problemer. I Danmark, der hører vi jo historier om, og jeg har selv mødt personer, som bor i områder, hvor der bor mange, for eksempel med muslimsk baggrund, hvor de, fordi de er danskere, føler, at de bliver nødt til at flytte ud af de her områder, hvor de føler, at de ikke længere er velkommen i deres eget land. Og det er da dybt usympatisk, at man bare som politiker bliver ved med at acceptere en sådan kurs. Og siger du, Martin Henriksen, Sverige har præcis de samme problemer, præcis de samme udfordringer, som Danmark har. Sverige er også dybt presset. Man taler bare ikke om det. Ja, man begynder at tale mere om det, men altså, man kan jo godt høre her, at fornægtelsen den er stor. Og det er selvfølgelig et problem, og jeg synes også, at det er et problem for demokratiet, fordi at hvis det er, at man bliver ved med at vælge nogle politikere ind, og man har en opfattelse af, at dem, som har et bud på, hvordan man løser det i Sveriges tilfælde, Sveriges demokrater, dem fryser man bare ude. Mm. Altså, så føler folk jo, at man ikke hører efter de bekymringer, som de har, og det er langt hen ad vejen reelle bekymringer. Sverigedemokraterne møder, Jonas Sjøsted, at det rigtigt fortrænger I stadig i Sverige de problemer, som I har? Nej, jeg skulle sige, at vi ser det, som sker i vår omvärld, og vi reagerer med hjärta. Också på det som vi ser med när människor är i en stor utsatt situation. Det finns problem och bekymmer med mycket. Ibland också med integration. Det finns också mycket fantastiskt bra arbete som sker. Som Dansk Folkeparti aldrig någonsin kommer att snacka om överhuvudtaget. Men ska vi fixa det här? Och det är det viktiga. Så kan vi bara fixa det tillsammans. De rika kommunerna måste ta emot flyktingar, inte bara de fattiga. I Europa måste vi göra det här tillsammans. Om vi inte gör det här ihop. Om vi inte gör det tillsammans, då kommer vi se scener som på gränsen mellan Ungern och Serbien. Är det det Europa vi vill ha? Jag tycker att alternativet, ansvar, solidaritet tillsammans, det är det värdiga alternativet. Och problemet är ju att de eneste lösningar som är på bordet, det är hvordan kan vi ta emot fler, hvordan ska vi ta emot dem och hvordan ska vi säkra att de blir integrerade? Det är ju det där hela tiden blir lagt på bordet som värande lösningsforslag. Og hvis man kigger på fortiden, på forhistorien, så viser det sig jo, at det er ikke løsningen. Det er det, der skaber fremtidens integrationsproblemer. Hvorfor laver man det ikke om, hvis man absolut skal tage imod folk, f.eks. i Danmark eller i Sverige, så siger, så kommer de, så skal de være midlertidigt, eksempelvis på statslige centre, ordentlige forhold osv., så de kan vende tilbage igen lige snart, der er mulighed for det. Okay, for ellers så sender man det signal af en folkevandring. Det er bare helt i orden, og folk kan blive ved med Jonas, at komme. Det... Ja, så både til Danmark og til Sverige har du kommet flygtninger gennem åren. Vi tog mod ungrare, som flydde fra stalinismens overgreb. Vi tog mot bosnier som flydde från ett otroligt grymt inbördeskrig. Nu är de våra arbetskamrater. De är våra lärare. De är våra kommunalråd. Du tror att det inte är möjligt att människor kan mötas. Tänk på bilden på den danska polismannen som sitter på motorvägen mitt emot den syriska flyktingflickan. Det är 2 människor som möts. Det är det Danmark vi tycker om. Och vi vet att ni representerar inte Danmark. Danskarna har varit ute i 10,000-tals på gatorna och sagt att vi vill också ta ansvar. Mm. Danskar har åkt med mat och kläder till flyktingar. Och opinionen har ju faktiskt svängt i mer ansvarsfull riktning. Det ser godt ud på TV, men det är också andra ting. Virkelighetsproblemer. Jonas Sjöstedt, han säger här, i Sverige, där handlar man med hjärtat. Gör vi det samma här? Ja, det synes jeg, vi gør. Jeg synes, vi hjælper de, der skal hjælpes. Vi synes, jeg behandler de, der kommer hertil på en god måde.
Og så kærer vi os også om, at Danmark skal være det Danmark i morgen og om nogle år, som det er nu med de værdier og det værdisæt, som vi kender, som vi har bygget. Og hvad med annoncerne, Inger Støjberg? De annoncer, som du har indrykket i aviser for at få folk til at tage andre steder hen end her, er de også, skal vi sige, indrykket med hjertet? Jamen, jeg synes, det er nøgtern information. Altså, jeg kan simpelthen ikke se, at der er noget galt med, at man fortæller om, hvordan reglerne er. Og når vi ved, at det rent faktisk også betyder meget i menneskesmuglernes verden, så jeg kan simpelthen ikke se, hvad problemet er med det. Og vi har jo haft nogle diskussioner, kan man sige, her i et stykke tid, og jeg kan forstå, at I gør jo sådan set på mange måder præcis det samme, som vi gør. Når der kommer folk til Sverige, der ikke ønsker at rejse til Sverige, så får lige lov til at rejse videre til Finland. Så man kan sige, jeg tror sådan set ikke, forskellen er så stor. Men vi er bare ikke enige om, hvor mange man kan absorbere i et samfund. For man kan beskrive det så, men jeg hørte dig, Jonas Sjöstedt, for några dagar sedan tala om Danmark som Ungern light. Ja, och då menar den danska regeringen. Därför att ni skickar samma budskap, fast det är en mycket mildare version som Ungern gör. Det så att ni är inte välkomna. Åk någon annanstans. Vi vill inte ha er här. Det är det som den här annonsen är till för, till exempel. Vad sker i en situation när pappan kommer med sitt barn i famnen till er dörr och knackar på? Vänta. Jo, hur ska vi lösa det här så många människor kommer? Vi kan bara lösa det tillsammans. Vi kan bara lösa det tillsammans i kommunerna. Vi kan lösa det tillsammans genom att sitta ner i regeringarna. Gör vi det är det inte svårt. Men om varje regering säger inte hit, då kommer vi att se mer av det som sker på gränsen mellan Ungern och Serbien. Vad säger du, Martin Henriksson? Är Ungern ett okej land att jämföras med? Är det ett okej land när han säger Ungern light? Känns det okej? Jag blir inte förnedrad, men jag brukar kalla värre ting än Ungern. Vad tycker du om Ungerns asylpolitik? Kan du inte berätta det? Jamen altså, Ungarn, der er ting, der foregår nede ved grænsen til Ungarn, som ikke er i orden, men dybest set, så forsøger de jo at bevogte deres grænse, så det må man godt. Det er en bra politik. Det er en bra politik. Når vi ser det, der sker nu, så er det resultatet, at Angela Merkel, hun har inviteret en masse mennesker og sagt, I er velkommen til at komme. Så er der kommet et rygte ud i Afrika og i Mellemøsten, som nu har bevæget en masse folkemasse imod Europa. Og det er jo det, der gør, at presset på f.eks. Ungarns grænse er så voldsom, og på andre landes grænser er så voldsom. Og det er jo fordi, at blandt andet Sverige og Tyskland... Jeg må steppe ind, Inger Støjberg. Tykker du, at Ungern skjøter opgiften vel? Jamen, prøv lige at høre her. Er der en eneste, der ikke har fået behandlet sin asylsag i Danmark, som har banket på døren, som du siger, faren, der kommer med en søn på armen, der banker på døren og spørger, om man kan være her? Har alle fået behandlet deres asylsag? Ja, det har de. Er alle, der er kommet hertil, blevet tilbudt husly, mad, vand, lægehjælp? Ja, det er de. Er der nogen, der ikke har villet registreres, fordi de enten ønsker at rejse videre til Sverige eller for nogens vedkommende til Finland? Ja, fuldstændig på samme måde som jer har vi behandlet. Vi tager et kort uppehåll i diskussionen her. Jeg vil släppa på några andra, därför att man kan ju se här att det finns en enighet i frågan relativt sett på den danska sidan, en enighet i frågan på den svenska sidan. Vi har två vänsterpolitiker här, vi har två högerpolitiker här. Men vi skulle kunna ta upp en svensk högerpolitiker och en dansk vänsterpolitiker och bilden kommer inte att ändra så mycket. Så därför säger jag välkommen till Fredrik Malm och till Thomas Gyldal. Tack. Varsågoda. Thomas Gyldal, du är socialdemokrat och alltså partikamrat med Kristina Persson. Men även för dig så finns det gränser för hur många flyktingar man kan ta emot i Danmark. Det vi är kommit till i mitt parti i Danmark, det är en konklusion som heter att antalet av tillströmmande betyder något för vår evne till att också ta det ansvar som är på den lange bane. I har også nævnt det, men nu taler vi meget om, hvad skal vi gøre her nu for at løse en akut krise, men vi er nødt til at tænke længere. Vi havde i Danmark, også i min kommune, meget i min kommune, i 70-tallet, i 70'erne, en stor indvandring. Vi havde i 80-tallet og 90-tallet, altså 80'erne og 90'erne, en stor flygtningestrøm fra Libanon, vi havde fra Iran, vi har fra Afghanistan, fra Bosnien. Disse mennesker blev i den danske sammenhæng ikke præsenteret for en mangfoldig mulighed af bosætningssteder. De kom til København og den københavnske Vestegn, blandt andet til min kommune. Det betyder, det er dårligt. Det har været en udfordring. Der er masser af de mennesker, som i dag har gode liv og bidrager godt og solidt til det danske samfund. Jeg kender dem, det er mine venner, jeg er vokset op med dem. Men det giver os i dag, kan vi se i vores boligpolitik, i vores arbejdsmarkedspolitik, i vores uddannelsespolitik, også i vores kriminalpræventive arbejde, kan vi jo se, at vi har udfordringer, som ikke er løftet. Jeg ved, at de udfordringer er de samme i Sverige. Så vi skal bare være ærlige og sige, at antallet betyder noget, og derfor er det meget, meget vigtigt, det der er sket i dag,
også i Danmark, at man anerkender, at hjælpen i nærområderne skal virke bedre, så færre kommer. At den europæiske sammenhæng og fordelingen bliver bedre. Når du hører Kristina Persson kalde Ingrid Støjbergs politik for cynisk, holder du med? Jamen, jeg bryder mig ikke om den annonce, som er sat i en avis af Libanon. Det tror jeg, der er ikke så mange i mit parti, der gør, men vi er jo heller ikke i samme parti. Vi har en diskussion om det. Jeg bliver altid i Danmark placeret på den her fløj. Jeg ved ikke, hvad det er med mig. Men grundlæggende har jeg jo en sympati for de synspunkter, som bliver tilkendegivet. Men jeg er også bare nødt til at sige, at vores erfaring er, at hvis vi naivt nu åbner armene og siger, at alt kan løse sig, så står vi om 10 år, om 20 år, om 30 år med nogle problemer i nogle boligområder, i nogle særlige kommuner, som ikke er til at løse, og det skal vi altså tænke okay. os om. Fredrik Malm, du som folkpartist i Sverige har altså ditt systerparti Venstre her. Ja. Är inte du rädd för att det ska bli så här som alla här säger, att vi får stora problem? Jag är framförallt rädd att vi kommer stå på varsin sida sundet och skrika och gorma åt varandra i Sverige och Danmark. Det kommer inte leda någon vart. Vi måste inse att vi sitter i samma båt, vi sitter i samma situation. Vi är grannländer. Det betyder att vi måste inom ramen för Europasamarbetet kunna bidra till att de människor som flyr får en framtid i våra länder, att vi tar emot dem ordnat, att saker och ting fungerar. Men vi måste också blicka längre fram. Båda våra länder har mycket stora utmaningar i att skapa jobb åt de människor som kommer. Hittills har ingen av dem som har varit här innan och talat har talat om nödvändigheten av att vi öppnar upp vår arbetsmarknad för de människor som kommer. Vi måste göra det möjligt för människor som flyr, som kommer till våra länder, att snabbare lära sig språket, att kunna validera en högskoleexamen så man kommer in på arbetsmarknaden och så vidare. Det är väldigt destruktivt om Europasamarbetet, Europeiska unionen och viktiga EU-medlemmar som Sverige och Danmark i den här väldigt, väldigt allvarliga situationen bara börjar skrika och bråka. Men finns det någonting bra för Sverige? Det är klart att det är bra för flyktingarna att få skydd. Finns det något bra för Sverige att vi fyller på med nya potentiella medborgare? Ja, det handlar ju inte om att fylla på. Om ingen människa flyr till Sverige, då kommer ingen komma hit. Det här handlar ju om att... Är det en förlust för oss om ingen kommer, menar jag? Ja, det viktiga för både Sverige och Danmark långsiktigt är att vi säkrar vårt behov av arbetskraft. Men det här är inte människor som flyr för att få ett jobb. Man lämnar inte Aleppo för att komma till Sverige och Danmark och leva på bidrag. Problemet är att människor förpassas in i bidragsberoende när det inte skapas tillräckligt med jobb. Man Thomas måste Kille. Koppla ihop det, va? Jag ska ställa ett spörsmål, för jag är enig. Uddannelse. At få et job er afgørende. Alt det kan lykkes, hvis vi i vores folkeskole formår at skabe en sammenhæng, hvor børn løfter sig. Dem, der har det svært med dem, der er stærke. Hvis alle de ting skal lykkes for os i Danmark og i Sverige, kan I så ikke svare mig på, betyder antallet så ikke noget? Du har ret. Jeg skal sige, at du har ret. Jeg tycker, jeg lyssnar på din argument. Om det er så, at nogle kommuner tar nästan allt ansvar, medan de rikaste kommunerna nästan inte gör någonting, då blir det mycket, mycket svårare. Där kan vi lära av er i Danmark. Alla kommuner i Danmark tar emot. Vi ska gärna kika på det, vi ska göra något liknande i Sverige. Men grejen är, nu måste vi göra samma sak i Europa. Nu står vi för precis samma utmaning i Europa. Och då kan inte vi stå och kasta paj på varandra. Vi måste sitta ner och snacka tillsammans om hur vi ska lösa det. För det handlar om människor på flykt. Jag tror vi är närmast det sista frågan. Fredrik Malm, kan man undgå när man tar så många flyktingar som ni har gjort i Sverige? Ja. Kan man så undgå att det är områder, att det är ghettoer, kunde man kalla det, där det uppstår parallellsamfund? Alltså, hvis man tar flyktingar i det antal som ni har gjort, på trots av att man skaffar dem jobb, på trots av att man skaffar dem utbildning, så får man parallellsamfund. Det blir ett annat Sverige. Ja, det finns en risk för det om inte våra länder är tydliga med vilka värderingar vi har. Det är helt orimligt om människor kommer till Sverige eller till Danmark för den sakens skull och på något sätt bidra till intolerans och hat i våra länder. Eller det kan handla om jihadism, till exempel människor som tycker att kvinnor ska vara hemma och inte vara ute och jobba, eller som på olika sätt driver antisemitism och andra saker. Klarar vi inte den värderingsdiskussionen, att stå upp för tolerans och att nya människor också accepterar det, vilket jag är övertygad om att de flesta gör. Uh-huh. Men det är så, klarar vi inte det? Vi har sett vad Köpenhamn blev utsatt för ett halvår. Så du säger att du är inte klar, det måste inte vara en konsekvens av flyktingarna att man får parallellt samfund, att Sverige förändras? Min uppfattning är att vi ska ha en liberal och ganska så öppen invandrings- och flyktingpolitik. Men vi måste vara tydligare med vilka värderingar som gäller. Vi måste öppna upp vår arbetsmarknad. Det kräver ekonomiska reformer, inte minst, för detta. Det är, mina damer och herrar, en fusion av SVT1's debatt och DR2's debatten. I aften ställer vi det simple spørgsmål. Vem har det riktiga svar på flyktingkrisen? Är det svenskarna eller är det danskarna? Gå in och ta del i diskussionen som alltid på DR.dk. Debatt
På Facebook kom debatten, og hvis du ønsker at tage del i den svenske diskussion, så vil jeg bruge hashtagget SVT-debat. Henrik Arnstad, god aften og velkommen. Du er kommentator og historiker, og du siger, at racismen er politisk korrekt i Danmark. Hvad mener du med det? Ja, så Europa lider inte av en flyktingkris. Flyktingkrisen finns i Mellanöstern, i Nordafrika. Europa lider av en rasismkris. Rasismen har slagit sina klor i Europa igen. Och det vi behöver göra för att lösa till exempel de här problemen som uppstår sen är att först och främst bekämpa rasismen. För det är rasismen som är problemet i våra europeiska samhällen idag. Precis som det var under mellankrigstiden. Är Danmark ett rasistiskt land? Nej, det finns inga rasistiska länder. Men det finns mer eller mindre rasistisk normalitet. Och där har Danmark gått mycket längre än vad många andra länder har gjort. Och var är det man kan se det? För vi insisterar ju på i Danmark att vi talar öppet och fritt om problemen. Vi säger att vi är inte rasister, vi är inte xenofober, vi är inte främmedfientliga. Vi har bara en diskussion om de problemen. Man kan säga att det där Danmark och Sverige skiljer sig åt. I Danmark har diskussionen tystnat, samtidigt har tystnat. Det finns en enighet om att det här är normativt. I Sverige så finns det fortfarande starka rasistiska krafter, men också väldigt starka demokratiska krafter, antirasistiska krafter. Och där pågår fortfarande samtal väldigt mycket. Så i Sverige så har vi ett levande debattklimat kring invandring och rasism. Men i Danmark så har det tystnat mycket mer. Men du säger, och det var det du startade med att säga, där är i Europa idag inte en, ska vi säga, en flyktingekrise eller ett flyktingeproblem, men där är ett rasismeproblem. Absolut, det är det som har hänt då, efter kalla krigets slut. Tyvärr att vi återigen var så dumma så vi testar nu igen den här ideologin som ledde till den stora katastrofen 39-45. Mikael Hjelving, lad oss starta på spørgsmålet om Europas situation. Hvad er det, vi ser i de her år og i de her årtier efter din vurdering? Hvad står Europa overfor? En veritabel folkevandring, som først kun lige er begyndt. Vi ser de første 100.000 komme hertil, og vi kan se, at der er millioner, der står bagved og klar til at tage vejen ind. EU har opgivet at have en ydre grænse, og derfor så er der carte blanche til at komme hertil. De inviterer tyskerne og i høj grad også svenskerne. Hvorfor? Det er ikke kun de skandinaviske velfærdsstater, altså den tyske velfærdsstat, der lokker alle de her rare mennesker. Det er også den muslimske diaspora, som vokser stærkest i de her lande, og derfor tiltrækker altså muslimer fra Mellemøsten og fra Nordafrika så siger du... en målestok, vi ikke har set. Det er både kvantitativt og kvalitativt en helt ny, unik situation. Så de flygtninge, der kommer nu, du siger virkelig, årsagen til, at de kommer nu, det er, at de har trukket hertil. De har trukket hertil af muslimer, der bor her, en svensk regering og en tysk regering, der siger, kom. Ja, de vil gerne have del i den succes, som Europa er. Og det er det, der, som egentlig ingen har sagt endnu. Mm. Europa er, og de europæiske nationalstater er en bragende succes. Efterkrigstiden har været en utrolig fremgangsrig epoke for europæerne. De her mennesker, især unge, raske, friske muslimske mænd er lokket hertil, fordi de vil gerne have del i det, vi har skabt. Mm. Vi har skabt noget, og hvad har skabt den succes som Europa? Det er i høj grad de etnisk, kulturelle, politisk homogene nationalstater, der har skabt den succes. Er det rigtigt, Henrik Arnstad? Ja, der er vi tilbage i 1938 igen. Hadde vi suttet 38 her med mig, så havde han pratet om judeimporten og judeinvasionen og mot Moses i grind. Nu har han bytt ut judarna mot muslimerna som hotar det vi har byggt upp. Det är ett österländskt orientaliskt befolkningsskikt. Och imorgon kanske han börjar prata om judarna igen. Vi kan inte gå tillbaka till 1938. Jag tycker det är mycket bättre att gå tillbaka till 1943 när danskarna var de som skulle fly sitt land förtryckt av en nazityrsk invasion. Vad hade danskarna då sagt om svenskarna hade satt upp plakat i Danmark om att ni inte är välkomna till Sverige, håller borta, håller hemma, vi ska hjälpa er på plats istället. Det är samma kriser då och det är samma kriser nu, men jag trodde att vi hade lärt oss någonting om historien. Er det rigtigt, Jørgen? Ja, jeg snakker jo ikke om raser, det er derfor, at det selvfølgelig har ikke noget med en skid med racisme at gøre. Jeg snakker om kulturs betydning. Og det er sjovt, du nævner, Arnstad, du nævner jøderne, fordi jøderne oplever lige præcis, at deres eksistens, deres sikkerhed blev truet i det er ikke bare i Danmark og Sverige, det er hele Vesteuropa. Hvorfor? Jo, de bliver truet af den muslimske indvandring, som er en trussel helt partikulært mod jøderne i første hånd. Så det er grotesk, at det skal handle om racer. Jeg snakker om kulturs værdi og betydning, og vi er nødt til at se det her i en større billede. Det handler ikke bare om et snapshot her. Henrik Arnstad, accepterer du billedet af, at der er millioner af mennesker i dag i Mellemøsten, i Nordafrika og i Afrika, som hvis de kan, vil gøre, hvad Hjelving beskriver, nemlig udskifte, bytte, vægtbytte den tilværelse, de har i dag,
med en tilværelse, der er bedre for dem her eller i Sverige. Ja, det er så. Man bygger op rasism. Det er rasismens byggstenar. Nej, men, altså, vi havde jo præcis et eksempel her om en ø med 500 invånare, og så kommer en person til den her ren. Det kommer en liten rennyl av flyktingar til Europa. Och vi är världens rikaste länder. Jag kommer hit till Danmarks Radio idag och ser de här enorma husen. De kostar miljarder. Och bygga bara de här husen som vi står just nu. Varför kan vi inte lägga några futtiga danska och svenska kronor på att hjälpa människor i nöd? Det gjorde vi 1943 när danskarna flydde under nazisterna. Då sa inte Sverige så här, ni får inte komma hit, ni är sydländska, mörkhyade. Det fanns mycket rasism. Men är ändå alternativet till rasism och fascism ett carte blanche, som Mikael beskriver det som, att öppna slussarna? Absolut inte. Man ska diskutera saker och försöka komma fram till de lösningar som finns. Man ska stå utmålad till exempel judarna som någon sorts hot mot Europa. Eller muslimer. Är det det du gör, Mikael Jalvin? Jag skulle vilja säga dig. Du är mångkulturell och arabisk varje dag, för du använder dina siffror. De här arabiska siffrorna, du vet. Så varje dag så främjar du islamismen i Europa med ditt sätt att se. Så då får du sluta använda de siffrorna. Sen börjar med romerska siffror istället. På vilket sätt är islam ett hot? Det er et hot, en trussel, i den forstand, at overalt, hvor vi ser, at muslimer, at den muslimske kultur, kommer til at dominere, der skrider respekten for retsstaten, der vinder klanerne frem, der vinder segregeringen frem, der trues de kristne, der trues jøder. Det er hele Mellemøsten, det er Nordafrika, og det er som end også i de europæiske hovedstæder, vi har det i Stockholm. Du er lige fløjet hertil fra Stockholm. Men jeg tycker, vi behøver flere deltagere i diskussionen. Jeg vil, at Jonas Sjöstedt kommer tilbage hit, og gärna Inger Støjberg kommer tilbage hit en stund. Tak. Velkomne op. Muslimer, Jonas Sjöstedt, säger Mikael Jalving, är ett hot överallt där man ser att de dominerar. Alltså jag kommer ihåg när folk flydde från Bosnien, den dominerande religionen, där är ju islam. Då pratade den tidens högerideologer om att vi kommer att ha Bosnien som slåss med serber på gatorna i Sverige. Och så blir det inte alls. De flesta muslimer är som du och jag. Och det finns extremister i många olika religioner och så. Men den stora frågan är ju då, varför kommer de nu? Det handlar om ett oerhört brutalt krig. Människor som inte ser någon framtid för sig och sina barn. Då måste vi göra flera saker. Vi måste äntligen försöka få slut på det här kriget i Syrien. Jättesvårt, men nödvändigt. Vi måste hjälpa i närområdet. Men den som står framför dörren måste man också vara beredd att ta emot. Om den har asylskäl. Jag är för en reglerad invandring, men den som har asylskäl ska få skydd. Och det har du svarat på, Inger Støjberg. Men jag undrar, när du hör Henrik Arnstad beskriva Danmark som ett land där rasismen har blivit norm. Nej, jag kan slet inte genkänna den kritik. I hvert fall inte från verklighetens värld. Alltså jag har ju hört om det i medierna och läst det i aviserna från svensk sida av flera omgångar. Jag kan slet inte genkänna det. Alltså jag syns precis att vårt land är ett land där är både öppet och ju mycket öppet för dem där kan och vill. Men vi er også et land, der er stolt af vores traditioner. Vi er meget klare i vores kommunikation til de folk, der kommer hertil, om at hvis man kommer til Danmark, så skal man bidrage, man skal blive en del af samfundet, og man skal respektere, må jeg ikke godt sige, det fundament af frihedsrettigheder, som vi har bygget op igennem generationer. Og det skammer jeg mig simpelthen ikke ved. Det er jeg stolt over, at vi siger. Har ikke den danske debatten endda flyttet sine positioner lidt, om man jämför med til eksempel Poul Nyrup Rasmussen, som tog bestemt afstand, så at det var umuligt at samarbejde med Dansk Folkeparti. Han svängde personligen, og nu har ni Dansk Folkeparti som støtteparti til er regering. Har det ikke hent noget? Jeg synes, det ville være mærkeligt at ekskludere en stor del af befolkningen, der stemmer på et demokratisk parti. Altså, det er min holdning, og jeg ved godt, det kan der være flere forskellige holdninger til. Jeg synes, det er mærkeligt. Jeg synes, politik handler om, at man må prøve at mødes i diskussionen og finde nogle løsninger. For mig handler det altså ikke om, at man skal ekskludere en stor del af befolkningen. Men kan man du inkludere hvem som helst? Ja, hvis man er demokratisk valgt, så har man da ret til at sidde i Folketinget, så har man da ret til at deltage i den demokratiske debat og proces. Og så kan stemmerne vel være lige gode, hvis man kan overbevise et andet parti om at gå ind for ens politik. Så handler det da bare om at samarbejde. Det er da alt, hvad demokrati handler om. Jeg synes, demokrati er da netop at inkludere. Det er da netop at prøve holdninger af og se, om man kan mødes. Det er da ikke at starte med at ekskludere nogen. Okay, Henrik Arnstad, det er definitionen af demokratien er at
ha med alla i diskussionen, även de som... Och inte kalla människor som bara tycker en specifik religion, judar, muslimer, för ett hot mot någonting, hot mot Europa. Det går inte ihop med inkluderingen i demokratin. Det är antidemokrati och då också rasism. Så när man då... Men hör du Inger Støjberg prata om det? Ser du islam som, precis som Mikael Jalving, som ett hot, en trussel? Nej, men jeg ser den del af de muslimer, der ikke vil respektere fundamentet, som vi har lagt af frihedsværdier. Det ser jeg som et meget stort problem, og det ser jeg også som dansker, Hvad gør det med dem, som ser ud som det selv, da, som ikke vil acceptere den danske normativ? Har man ikke en demokratiret at have en individuel opfattning? Måste man da påtvinge specielle mennesker? Du har fel hudfärg, du har fel religion. Du skal være så her i stedet. Men om man er hvit og blond og blåøgd, da får man være som man vil. Du lægger olika värderingar på olika människor beroende på deres hudfärg, og det er rasism. Men det er et faktum, når man kan lave undersøgelser, der viser for eksempel, at over 80% af de muslimer, der lever i Danmark, ikke synes, at der skal være fuld religionsfrihed, eller at man skal kunne trykke de tegninger, som man ønsker i Danmark, altså dermed jo beklikke ytringsfriheden. Det synes jeg, der er en trussel imod det fundament af frihedsrettigheder, som generationer før mig har lagt. Jeg synes, at jeg har da en forpligtelse til netop at værne om et fundament af frihedsrettigheder. Det er det, vi har bygget vores land på. Og så er det da ikke noget at gøre med, hvilken farve man har. Men jeg må ærligt også indrømme, at det er meget sjældent, at jeg har set hinduister eller jøder løbe rundt og sige, at man ikke må trykke tegninger, eller at man ikke skal have religion. Nu er vi ingen rasifieret her ved bordet, men jeg undrer, om du skulle prate med nogen, som havde det, om det virkelig helt uproblematisk, at i Danmark går omkring med en anden hudfärg end du har. Jonas Høsted, står svenskerne i dag samlet bag den holdning, som også du har? Er det et samlet Sverige? Nej, det finns naturligtvis olika åsikter. Och det är inte heller så att danskarna står för det. Det vi har sett i Danmark den sista veckan, det är ju att många har kritiserat regeringen utifrån att man vill att Danmark ska samarbeta med andra och ta ansvar för flyktingarna. Det har varit tiotusentals med människor på gatorna i Köpenhamn. Mm. Många danskar har åkt ner till flyktingarna i Rödby, försökt att hjälpa dem på olika vis. Mm. Och det är ju det Danmark som vi hoppas på. Men det som vi ser och som är besvärligt är att i Danmark och i Finland och kanske i Sverige så vill borgerligheten regera med partiers stöd som är högerextrema eller rasistiska. Då anpassar de sin argumentation, de slutar kritisera de här partierna, de normaliserar deras värderingar. Och jag tycker att det gör någonting otäckt med vårt samhällsklimat. Mm. Men så du brukar också ordet rasism, du säger det är också en rasistisk tendens eller rasistiska hållningar? Ja, det finns mycket rasism i vårt samhälle. Och det viktiga att se där är att det drabbar människor i deras liv. Det drabbar juden som inte kan gå med sin kippa. Det drabbar den muslimska tjejen som blir angripen på bussen för att hon har en slöja. Och när man släpper fram det här, när det här blir okej, då har det effekter i människors liv. De betalar priset och då är det lätt att avhumanisera flyktingen. Då blir det en massa som väller fram. Det blir inte en pappa, en mamma, en son, en dotter som det faktiskt är. Det är, är du bekymrad, selvom jag är vilt oenig här, är du så bekymrad för att det kan vara en poäng där? Alltså när man först, ska vi säga, talar fritt och öppet om islam och de problemer där måste vara med jihadister och fundamentalismer som vi gör i Danmark. Alltså går vi ned av den väg som Sjöstedt advarar mot, hvor så skyder de västliga frihetsrättigheter, så har vi ikke lov till, som vi hör Henrik Arnfeldt att säga, att kritisera det demokrati vi selv är en del av. Jamen, det er rigtigt, at der er en stor kile og en stor spænding i alle de europæiske lande i netop det her spørgsmål. Det er det mest brændende og det vigtigste spørgsmål. Det trumfer alle andre flokker på dagsordenen, og sådan er det. Men jeg kan ikke se, at vi skulle vælge den svenske løsning, at vi ikke skal tale om tingene, sådan som de udspiller sig i virkeligheden. Kultur er jo ikke bare sådan noget, man kan studere på et akademi eller på universitetet, sådan som Arnstad han gør. Kultur er jo også praksis. Kultur er vaner, kultur er måder folk lever på, agerer på. Og der må man bare sige, at i den muslimske kultur og i islam, jeg snakker ikke om alle muslimer, selvfølgelig er der undtagelser, selvfølgelig er det ikke den alle sammen, men i den muslimske kultur i islam, der er der en stærk tendens til at opføre sig autonomt og antagonistisk i forhold til de europæiske værdsætninger. Det ser vi overalt, det er uden for diskussion, vi er med. Anster, anerkender du det? Anerkender du, at man ser det mønster, som Jalving beskriver? Man ser det her er ikke vår tids største fråga. Vår tids største fråga er, hvordan vi skal møte globaliseringens utmaning, hvordan vi skal klare fremtiden. At da sitte og peke fingre åt udsatte minoriteter, precis som man gjorde 1938 eller 2015 i dag, så har vi helt andra frågor vi behöver ta. De här människorna är välkomna hit och de kommer att göra samhället mycket, mycket bättre. All right. Dette er, mine damer og herrer, en fusion af SVT's debat og DR's debatten. Hvem har de bedste svar, når det gælder
flygtningesituationen. Er det Danmark eller er det Sverige? I aften har vi inviteret, som I kan se, danske og svenske politikere og kommentatorer. Gå ind og bland dig i diskussionen på DRDK Debat, på Facebook kom debatten, og hvis du vil deltage i den svenske diskussion, så er hashtagget SVT Debat. Vi pratar ju så olika om de här frågorna i våra två länder och jag tror, Clement, att vi skulle kunna ta oss själva som ett exempel. När jag för några veckor sedan hade en extra sändning om flyktingfrågan så kallade vi programmet Flyktingkrisen. När din redaktion samma tid, samma dag sände ett program hette det Flyktingkaoset. Jag välkomnar två framträdande publicister här, Per Svensson från Sydsvenska Dagbladet i Sverige och Paul Madsen från Extrabladet. Paul Madsen, min redaktion ville prata om kris, Clemens redaktion om kaos. Säger det någonting? Ja, det säger otroligt mycket, syns jag. Jag syns ju i Danmark vi faktiskt tör ta en diskussion som man i Sverige försöker att utelukka. Hvor medierna i Sverige, syns jag, allt för hög grad är blivit eniga om att det är någon där är de gode och så är det någon där är de onde. Och de onde, det är dem som inte går in för den politik som man för i Sverige, det stora flertal. Det vill säga man har ett mindretal som man fuldstændig udraderer af debatten i Sverige. Jeg så det under valget i Sverige, hvor man på Expressen, min søsteravis i Sverige, laver en sort forside. Altså som om, at det her var forfærdeligt, at Sverigedemokraterne har et valg, hvor man får en hel masse stemmer. Det vil man ikke opleve i Danmark. Så det er typisk for Sverige at ikke vilja prata om alt de besværlige sakerna, men Per Svensson, spelar orden någon roll? Kris och kaos? Ja, det gör den här svarta sidan. Det var ju så därför att Expressen är en liberal tidning och blir då ledsen när liberala grundläggande värderingar så att säga, hotas. Det tycker jag är ett sundhetstecken. Jag vill knyta an det som Jonas sa. Alltså, jag tycker att bilden av Danmark måste kompliceras. Också danska medier. Att det är inte alls så att alla danska tidningar eller danska nyhetsförmedlingar har den här bilden av att det är så att säga, kaos och att det är problematiskt och att det är ett hot. Utan det har ju funnits länge faktiskt, kan säga, mer svenska flyktingvänliga tongångar också dansk press. Och den här senaste veckan så har jag blivit väldigt glad över den opinion som har kommit uttryckt i Danmark. Alltså de danskar som har velat hjälpa flyktingar. Och min uppfattning är att främlingsfientligheten i Danmark är ett elitproblem. Det är den mediala och den politiska eliten som bär fram främlingsfientligheten. Bland vanliga danskar, så att säga, den danska befolkningen, tror jag att man är mycket, mycket närmare svenska uppfattningar. Också i det danska näringslivet, i danskt värvsliv, som är många gånger kritiserat dansk regering. Om vi stannar vid det här hur vi pratar om saker och ting. Det som Paul Madsen sa nu, att vi inte vill prata om, det är ju det man också brukar kalla politiskt korrekt. Ja, är du politiskt korrekt? Ja, jag är politiskt korrekt i den meningen att jag tycker att det finns vissa grundläggande demokratiska värderingar och de vill jag faktiskt försvara. Finns det då också saker korrekt som du inte vill att vi ska prata om? Finns det något som mår bra av att nej, inte lyftas? Jag tycker att kriteriet för journalistik är att det ska vara sant och relevant. Om det inte är sant och inte relevant, alltså inte om det är en lögn och det är oviktigt, då tycker jag att det finns ingen anledning att ägna tid och kraft åt det. Och det är normala journalistiska värderingar. Jamen, det är nøjagtigt det samme vi tänker i Danmark. Det där är helt forskellen som jag ser det. Det har också skett något i Danmark den seneste uge. Det är flera danskar som liksom ställer sig upp och säger vi har en annan stämma än den där måske härskar brett sett i alla fall uppfattelsen i utlandet. Det där bara är helt forskellen, det är på min avis faciliterar jag den debatt som självklart också är i Danmark, nämligen att det är en massa danskar som er bekymret over det, der sker, at der kommer mange udlændinge til Danmark. Forskellen på det, vi gør, og det, man gør i Sverige, er, at i Sverige, synes jeg, man forsøger på ligesom at sige, den findes ikke, den debat, men den findes jo. Og jeg har sagt hele den seneste uge, at de danske politikere skulle melde sig ind i virkeligheden. Släpper den ni inte fram den debatten i svenska medier? Den debatten som är orolig över förändringen i samhället? Den här debatten är ju så att säga inte en person eller varelse som står och knackar på dörren och inte får komma in, utan debatten är ju det som kommer till uttryck. Det finns ju väldigt många möjligheter för människor att uttrycka sina uppfattningar. Men kommer alla fram då i svensk? Ja, det tycker jag. Finns det inte en konsensus, en åsiktskorridor? Ja, men alltså, om det finns en konsensus om att man ska ta emot människor som flyr från krig, så det är en bra konsensus och ingen konstig. Det behöver man inte fråga sig varför människor är överens om detta. Man bör snarare fråga sig varför det finns människor som inte tycker att man ska ta emot människor som flyr från krig. Har du kunnat se en ändring i den svenska debatten? Har du kunnat se en ändring i den offentliga meningen i förhållande till vad man diskuterar, hur man diskuterar det? Alltså jag tycker det finns ett problem att vi i medierna, vi är en kommersiell bransch. Det finns en frestelse för oss att anpassa oss efter vad vi tror är så att säga
marknaden, vad marknaden efterfrågar. Det tycker jag man har gjort i Danmark i allt för stor utsträckning. Man tror det finns en flyktingfientlig opinion och så anpassar man sig efter den. Den tendensen kan man se lite grann i svensk debatt. Alltså en vilja att kunna lyfta in Sverigedemokraterna i ett regeringsunderlag på samma sätt som Dansk Folkeparti kom in i regeringen. I bio begge to stående. Boel Godner kommer ned en gang, Nasser Kader kommer ned en gang. Og lad os lige gribe en enkelt ting, et enkelt tal fra statistikken. I Sverige der opgør man ikke beskæftigelsen for ikke-vestlige indvandrere og flygtninge, men de nyeste tal fra Eurostat viser, at mens 58% af det, man kalder borgere for ikke-EU-lande, er i arbejde i Danmark, så gælder det kun for 50% i Sverige. Nasser Kader, er vi blevet bedre til integrationen i dag, end vi var for 25 år siden? Er vi i Sverige og Danmark bedre til at integrere, end vi var før? I 80'erne og 90'erne der arbejdede jeg som tolk for nyankomne flygtninge og indvandrere. Der krævede man intet af folk, der kom til landet. De fik alt for ærende, og mange af dem blev dovne, og det er gået videre til deres børn. Vi blev klogere, vi blev mere realistiske, vi blev mere krævende. Vi siger til folk, når I kommer hertil, så skal I fra dag et af være helt og totalt lovlydige. Mm-hmm. Assimilation i forhold til de grundlæggende demokratiske værdier. Men i forhold til det kulturelle og religiøse, der giver vi plads til forskellighed. Men I skal også arbejder jeg opad. Altså, det er også derfor, vi har lavet de nye integrationsydelser. Så hvis vi er blevet bedre, Nasser Kader, hvis vi er blevet mere realistiske, mere pragmatiske, hvis vi gør det bedre, hvad integrationen angår, hvorfor kan vi så ikke i Danmark, hvorfor er det ikke din holdning og det konservative folkepartis holdning, at vi i Danmark kunne gøre, som de gør i Sverige, og tage imod flere? Altså, vi skal tage imod dem, der kommer og banker på døren, og vi skal behandle dem ordentligt, vi skal behandle deres sager ordentligt. Men jeg oplever, at det, når man åbner dørene her, så er det aflad. Det er symptombehandling. Det er aflad? Aflad i forhold til det, der sker eksempelvis i Syrien. Altså, problemet er jo i Syrien. De syriske flygtninges historie starter i Syrien og i nabolandene. Når vi hjælper 160.000, så glemmer vi 13 millioner ned i Syrien. 7,6 millioner internt fordrevne og 4-5 millioner, der bor i huller i jorden. Du er borgmester i Södertälje, en by nær Stockholm, og I er et af de områder i Sverige, hvor man har taget allermest flygtninge. Kan I tage imod flere nu? Alltså om man börjar prata om att det är fullt någonstans i en stad eller i ett land eller i världen, då har vi kommit alldeles fel. Jag skulle aldrig säga att vi har tagit emot nog eller att det är fullt eller så. Utan poängen är att alla behöver hjälpas åt så att inte så många som idag hamnar i utanförskapsområden eller i Sveriges fattigaste bostadsområden. Ja. Likaså i Danmark i era fattigaste bostadsområden. Där man får sämre chanser redan från första dagen när man kommer till. Men helt konkret, när du är borgmäster, du står med problemen. Hvis nu att den svenska regeringen kommer till dig och säger att du ska ta 1000 och fler, kan du så bara säga ja, kom? Det funkar inte så i Sverige, utan i Sverige får man välja om man kan när man kommer till vårt land. Det har jag kritiserat, för jag ser att det är alldeles för många som utan att veta om det själva väljer sig rakt in i fattigdom. Och det är fel. Däremot som jag har väldigt svårt för att man ska sitta och räkna och säga att det är fullt och vi klarar inte det här, nu går gränsen. Det finns inte i min värld. Jag tycker att både Sverige och Danmark har under 2000-talet låtit Sverigedemokraterna i Sverige och Dansk Folkeparti i Danmark beskriva verkligheten när det gäller migration och flyktingfrågor. Mm. Och nu anstränger vi oss för att rätta till det så att det blir korrekt så och bra. Så du säger, selvom du själv som borgmäster, på olika sätt. Så du säger, selvom du gärna så att flyktingarna fördelade sig annorledes, så säger du, Sverige ska stadigväck kunna ta emot. Vi ska stadigväck vara ett öppet land. Ja, så länge det pågår krig i världen, förskräckliga krig, så ska Sverige vara en flyktingmottagare. Nasser Kader, jag får fråga dig. När du pratar om att man måste ha en begränsad invandring till Danmark, är det de här problemen, att man hamnar i fattigdom? Är det det som bekymrar dig? Jamen, alltså, din kommun, jag har researchat lite i förhållande till din kommun. I har många assyrier, syriska kristne. I har den kommun, där har flest syrier i förhållande till andra kommuner i Sverige. Och när det är någon i förvägen, og der kommer flere, så vil de hen til din kommune. Mm. Og du har flere gange sagt, at din kommune kan ikke klare ret mange flere. I har stor arbejdsløshed blandt dem, der kommer. I har 15% har jeg læst mig til. Men er det de klasseskillnaderne, som bekymrer dig også? Jamen, de har også det assyriske mafia, narkobander, likvideringer. Sådan noget taler man jo ikke om, og det er det, der er mit problem. For du brukar ju prata om at det kan dölja sig terrorister i flyktingströmmarna, IS-människor. Jamen, det er jo ikke, jeg er ikke den eneste, der siger det. PET siger det.
den libanesiska inrikesministern har sagt... Är det det som oroar dig? Att ni, att ni kan ha för många militanta islamister eller ni kan ha för mycket maffia i Södertälje? Är det ditt bekymmer? Nej, och jag känner inte igen det du säger, att jag skulle säga att det är tillräckligt. Vi kan inte göra mer nu. Aldrig i livet, utan vi gör vår insats i Södertälje utan tvekan. Halva kommunens hälften av kommunens invånare kommer från ett annat land. Och det går bra för de allra flesta. Och det där oroar mig inte ett dugg. Jag förstår inte varför vi ska sitta och tänka så att bara, nu kommer det 100 000 flyktingar. Och bland dem kan finnas det. Det är ju påfallen att vi snackar om flykting som ett problem. Det, och den anden ting, der er påfallen, det er fordeling. Problemet i Danmark er, at Naser Khaders venner op nord for København, nemlig i Hørsholm og andre meget, meget rige kommuner, de tager ikke nogen. Det er overladt til de steder, hvor der er masser af socialt boligbyggeri, og derfor bliver det ekstremt skævt. Ja, men der er en fordeling, der gør, at der er nogle kommuner, der er nul kommuner. København er nul kommune, det er fordi, der er så mange i forvejen. Der siger man, vi vil gerne fordele dem til resten af landet. I Danmark er det ikke fordelt efter, hvem der i virkeligheden har råd. Nu ser vi jo her en vis uenighed på den her kanten, men annars har det været et tydeligt mønster tidligere i kveld, at vi har Danmark med en åsikt og Sverige med en åsikt. Men det er jo ikke hele sanningen, Clement. Nej, det. Vi siger velkommen til Paula Bieler fra Sverigedemokraterna og til Uffe Albeck fra Alternativet. Paula Bieler. Paula Bieler, du har været nævnt flere gange i løbet af jakten. Fortæl os en gang. Hvordan kan det være, at Sverigedemokraterne ved valg efter valg efter valg overrasker det svenske establishment og går frem? Ja, det er vel ganske självklart at vi gør, for at, som vi har hørt ganske tydeligt under kvelden, så lever mange af politikerne i Sverige i en helt annan verklighet än många ute i kommunen. Men något jag tycker att vi inte har hört mycket av här, och det är faktiskt så här för att diskutera, det är ju hur vi hjälper flyktingar bäst. Jag kommer göra någonting jag trodde att jag aldrig skulle göra, och det är att ge Henrik Arnstad rätt i det första han sa, nämligen att i Europa har vi ingen flyktingkris, utan det är i Mellanöstern. Och ska vi hjälpa dem som är i mest nöd så måste vi släppa tanken på att de bara får hjälp om de tar sig till Europa. Det är asylrätten, så som den är uppbyggd med att man ska söka på plats där man är. Det grundar sig i att människor ska inte behöva förflytta sig långa sträckor för att nå någonstans där man till slut öppnar dörrarna. Det man gör, det vi sysslar med i våra länder, det vi sysslar med i Europa brett när vi säger kom hit på olika sätt genom olika signaler, det är att egentligen urholka asylrätten så som den är tänkt att fungera. Att människor ska få en fristad så snabbt och så säkert som möjligt. Så du säger det man gör i Sverige, det man har gjort i Sverige i många år, är inte det är inte den riktiga politik, det är inte den rättfärdiga politik, och det är inte den politik där hjälper flest möjliga flyktingar. Nej, verkligen inte. De flesta finns ju kvar dels i de hemländer där de först har tvingats lämna sitt land eller sitt hem, men fortfarande kvar i hemlandet, och sen i de absoluta närområdena. Och det är inte bara för att vi inte tar emot, utan det är framförallt för att man vill gärna stanna nära sitt hem med sin familj, nära och tillgänglig. Och det är vårt ansvar är, som är lite längre bort. Det måste ju vara att understödja de länder som är närmast och som ska ta det ansvaret. Uffe Elbæk, är det inte de två ting vi upplever stöda samman i de här dagarna och i de här uger? På den ena sidan är det den analys som Paula laver, som ju sådan set är fullständigt riktig. Naser Khader sa det för, problemet är inte här, problemet är andra städer. Det är det, där är orsaken till att de flyktingar kommer. Och samtidigt har du så masser af danskere, der har lyst til at handle, når det sker nu. Vi har lyst til at gøre noget, vi har lyst til at tage imod flere, end vi troede, vi ville have. Men det er dybest set overfladisk. Nej, overhovedet ikke. Jeg tror, vi skal gøre mange ting på én gang. Altså, selvfølgelig skal vi tage imod de flygtninge, der kommer til Danmark eller til Sverige, og give dem et ordentligt, en god start og et ordentligt liv her. Men vi skal selvfølgelig også sikre en massiv støtte til nærområderne, og dybest set på lang sigt lave en, det, jeg vil kalde en Marshallplan for Nordafrika og Mellemøsten. For vi har været med til og har spillet en aktiv rolle i en destabilisering af den region. Og det bliver jeg nødt til at sige, fordi nogle gange så glemmer vi det i Danmark. Altså det har selvfølgelig ikke været intention, men det er det, der er resultatet. Igennem 15 år har vi ført en udenrigspolitik sammen med en række lande. Og hvad hedder det, og har været med til at være med til at understøtte den situation, som vi desværre ser, nemlig en region, der er fuldstændig destabiliseret og føder de flygtningestrømme, som kommer nu. Uffe Elbæk, dit parti kom jo i Folketinget tidligere på året. Hvis du nu kunne få absolut flertal, absolut magt, vil du så føre den samme flygtningepolitik, som man gør i Sverige? Jamen, jeg tror, ja, det er faktisk tæt på, vil jeg sige. Og Paula Bieler, så får du lige det samme spørgsmål. Jeg bremser dig en stund, fordi jeg skal lige høre Paula Bieler.
Hvad er Sverigedemokraterne? Samme spørgsmål. Hvis I havde absolut flertal, ville Sverige så føre den samme flygtningepolitik, som vi gør i Danmark? I stora drag, men jag tycker man bör trycka tydligare på första landsprincipen. Ja. Och att istället för att låta sitt land vara ett transitland och flytta vidare till Sverige, så ska men, man men, fråga men, sig varför, men, varför vi inte hjälper med på plats. Varför de här flyktingarna skapas? Är det enda felet danskarna gör? Att de släpper vidare flyktingar till Sverige? Ja, man, som Sverigedemokraterna ser man det. Man öppnar ju upp för att ta emot under ordnade former via vidarebosättningssystem. Man är tydlig med att ha regelverk som gäller så att det ska vara möjligt att bli en del av Danmark om man tar sig dit på rätt vägar. Men det ska också vara möjligt att då växer man verkligen in i landet. För Nasser Kader var inne på det. Ska, vill ni byta plats? Mm. Vill ni byta land? Jag är så gammal. Jag tror att vi behövs i Sverige. All right. Det är ju också karikerat att om det är Sverige där är rätt eller Danmark där är rätt. Alltså jag är så gammal. Jag godt ved, att sandheden ligger inte i mig eller i dig. Den ligger ju som regel ett sted mitt emellan. Og det vil sige, at vi kan lære rigtig meget af den måde, synes jeg, svenskerne gør det på i dag. Men jeg synes selvfølgelig også, at Sverige kan lære noget af Danmark og noget af den diskussion, der har fundet sted i Danmark. Fordi vi bliver selvfølgelig nødt til også at tage den usikkerhed i befolkningen alvorligt. Og det er derfor, jeg også som regel siger omkring Dansk Folkeparti, at hvad hedder det, jeg kan godt forstå nogle af de spørgsmål, de rejser. Også nogle af de spørgsmål, som Sverigedemokraterne rejser. Jeg kan bare ikke lide det svar, de giver. Mm. Og derfor har jeg det sådan, at jeg tror nogle gange, at hvad hedder det, løsningen selvfølgelig skal vi lære hinanden. Må jeg ikke lige se, at dem vi tager imod, det er den syriske elite, det er de veluddannede, det er dem, der har råd til at rejse og flygte. Dem vi svigter, det er dem, der ikke har råd til at flygte. Det er dem, der ikke har råd til at flygte til en anden by. Der er 7,6 millioner internt fordrevne. Kommer vi til at se, kommer vi til at se en udvikling i Sverige i de kommende år, hvor Sverige bliver, skal vi sige, mere dansk? Mere dansk, når det angår holdningerne, værdierne, debatten og... Jeg håber, at det ikke bliver så. Men som jeg sagde, det findes i den borgerlige politiske opinionsbildere en slags længtan efter at kunne lyfte ind Sverigedemokraterna i den politiska värmen, använda dem som maktbas på samma sätt som vänster har använt Dansk Folkeparti som maktbas, men det har ju skadat vänster. Det har ju urholkat vänsters ideologiska kärna. Paul och det kommer skada också den svenska. Du har ju personligen svängt den sista tiden och vill nu öppna Danmark för fler flyktingar. Ser du ett läge där vi om några år står här och Danmark har flyttat sig närmare den svenska linjen? Där alla får stå i mitten. Det blir vi nöjda till. Danmark är nöjda till att melda sig in i verkligheten. Och verkligheten är att det är en massa flyktingar som är på väg här till. Och vi kan inte bara lite kujonaktigt sända dem vidare till Sverige. Men omvänt vill jag säga, svenskarna, I kommer till att vänja er till en annan debatt än ni har varit vant till hittills. Og nu sker der noget fantastisk. Jeg er enig med Ekstrabladet. Ja, men det er aften. I kan alle sammen få lov at bytte plads bagefter. Hvordan kommer vi til at se Sverigedemokraterne blive et parti på linje med alle andre partier, til del i regeringssamarbejde på linje med alle andre partier, være en del af den offentlige debat? Eller vil det stadig være sådan, at der er mange, der tænker, dem vil vi ikke snakke med? Jag hoppas verkligen att vi inte kommer att börja samarbeta med Sverigedemokraterna något. Det är det som skiljer Danmark från Sverige och som jag är så otroligt glad över. Att man har valt, efter den här perioden när man har låtit dem beskriva verkligheten, så har Sveriges etablerade partier valt att distansera sig från ett parti som har rötter i nazismen. Medan i Danmark så har man valt att närma sig lite grann Dansk Folkeparti. Det är skillnaden. Men sker det detsamma i Sverige? Måste det ske detsamma i Sverige över de nästa 3, 5, 7 år som det har skett andra städer? Vi har sett det med Front National i Frankrike, UKIP i England. Vi har Dansk Folkeparti, Fremskrittspartiet i Norge. I det sekund att Sverigedemokraterna måtte have, lad os sige, 25%, 30% af stemmerne. Kan I så stadigvæk sige, dem vil vi ikke samarbejde med? Det er ligesom ingen naturlag, at Sverigedemokraterne kommer at blive større, og at det kommer at hende. Men det nu sker hypotetisk. Bare for at det hende i Danmark, eller i Frankrike, eller i Norge, hvilket har hendt. Eller i England. Der de etablerede partierne har nærmet sig lidt grann, de der ekstrema högern. Det har vi ikke gjort i Sverige, og den dag vi gør det, då er vi rigtig illa ute. Utan det handlar om att beskriva migrationspolitiken och flyktingpolitiken precis som den är. Det här är solidariska handlingar. Och Sverige och Danmark ska inte glömma att vi är en del av en värld och att världen finns i våra länder redan. Nasser Kader, du var inne på det tidigare med att lösa problemet i Syrien. Paula Bieler var också där och pratade. Ser du någon sån samling? Kommer det att hända att världen engagerar sig? Jamen, det är ju det jag savnar. Det är det jag har efterlyst. Och jag hoppas att det press kan sätta ännu mer fokus på Syrien. Uffe Elbæk har ikke svar på, hvordan skal vi få svaret de 7,6 millioner, der er internt fordrevne. Er du med på flyforbundszone? Ja, det er vil du sende landtropper til at beskytte den? Ja, det vil jeg diskutere med dig. Okay, det er ordentligt. Det tager vi bag. Ja. Ja, altså, det vi gør i øjeblikket, det er, at vi tager imod eliten, de er veluddannede, de er ressourcestærke, og vi svigter dem, der faktisk er ved at dø af sult. Jamen, det er 13 millioner, der er i internt fordrevne og nabolande.
Hvad er svaret? Hvordan skal vi hjælpe dem? Jeg synes, det er faktisk det, der er sket i dag med den danske regering, der er gået ud nu, og faktisk adresseret de langsigtede problemer, og dermed også løsninger. Altså, den danske regering er gået ud og sagt, nu finder vi 750 millioner, altså 1 million euro, som 100 millioner euro, som skal være med til faktisk at styrke nærområderne. Og jeg er da fuldstændig enig med dig, Naser Khader, at vi skal støtte massivt i nærområdet. Men det ændrer da ikke ved, at vi lige nu ser en flygtningestrøm, som rammer Europa. Og det bliver vi da nødt til at tage alvorligt, og det kræver et europæisk svar. Holger Bjerders her, sidste spørgsmål i aften. Kommer vi til at se svenskerne? Nu har vi set danskere, der har været et skift i den danske offentlige mening de sidste uger, hvor vi pludselig gerne vil tage flere flygtninge. Hvad kommer der til at ske i Sverige? Vil Sverige lukke af, eller vil Sverige vidblive med at være åben? Jeg tror inte at vi ensamma dels kommer kunna fatta det beslutet, for vi ser rundt om i Europa hur gränser stängs just nu för att det är vad som behövs. Och sen så kommer vi påverka på ett eller annat sätt. Vi har dubblat i varje val sen start. Vi vet enligt många undersökningar att opinionen för vår politik i de här frågorna är betydligt starkare än för den politik som de andra partierna för. Vill Sverige en dag också överväga att lukka gränsen? Jag tror att det ska ha gränser som är reglerade, vilket betyder att de olagliga vägar via flyktingsmugglare som finns, de ska vara stängda. Tack alla debattörer som var här, tack våra redaktioner, tack alla ni som tittat. Och på vegne av bägge håll, SVT och DR, tack för jakten. Tack.